den här som jag gärna pullar ut och mönstret. Lejonbruden. I skinnande bruddräkt så vit som en snö står du Temjans dotter, en blomstrande mö. Hon tvingas att driva en främling sin hand. Imorgon går färden till främmande land. Du måste... Hej! Nu är det sommar, riktigt sommarlov. Med stöttande barn. Hundar och ungar. Hundar och ungar. Denna samlas men tid är en än. För Selma att träffa sin trofaste vän. Och sorgsen hon gångar till lejonets bud. Att taga farväl av sitt älskade djur. Nu får ni läsa. Hembrukt äppelvin. Äppelvin. Förr hade vi krig. Fint, så fint. Gesej där ner hon förvarit van. Hon lindar sin arm kring dess böljande man. Och skogarnas konung sin vildhet glömt. När Selma hon smiker och viskar så ömt. Min bruddräkt du ser. Hav tack kära vän, men nu råkas ej mer. Jag tvingas att giva en främling min hand. Imorgon går färden mot främmande land. Det spräcker. Jag ser inte igen, så jag ser borta. Så håller vi gömmer sig, vill inte vara med på film. Jens håller vi borta. Och sen är det dags för desto frysen, den gamla frysen. Ska jag kolla om den går. Och här. Du blickar så ung, du mig säkert förstår. Förlåt kära vän, så jag torkar en tår. Men hör nu min brudgum, han ropar igen. Farväl nu för alltid min älskade vän. Det är faktiskt lite sommarjobb. Inte så mycket, då orkar vi inte. Vi är här kort tid bara. Ska ut till Brasilien detta året också. Men i alla fall, lite bräder kanske hinner med. Men inte idag. Idag är det paus. Här är det också lite jobb som väntar. Det ska målas. Det är lite buckligt. Det är lejonbruden. En kyss nu till avsked hon lejonet ger. Men mannen vid gallret nu lejonet ser. Med eld är det sagt mod och mildhet förbi. Det reser sig häftigt i fullt raseri. Det är nog bra. Det är ju den bruden som jag förflyttade, så jag fick ner den här. Så det var jättebra. Den stod framför huset förut. Var så fult. Nu är den här. Så det är lite arbete som ska göras. Lite. Kul. Hej då! Molly? Den väldiga svansen nu svängningar tar. Och sen var stått tutsblick med fattning hon har. Att bidra och hota är fåfängt beslut. Men dörren står öppen, hon slipper ej ut. Kom hit med en bössa, nu främligen skrek. Ett skott ska väl ändå den blodiga lek. Och dödstystnad härskar geväret han får. Han laddar nu djuret, hans mening förstår. Lejonet rasar i fängslande bur. Vill Selma försvara men vet inte hur.
En rytande skallar barmhärtige Gud. I stycken sled lejonet främlingens brud. Han dör. Och sedan det drucket den älskades blod, den lägger sig stilla med nedslaget blod. Vid blekande liket väntar på tröst, en kula som mödande sårades bröst.